Hej och välkommen till ett nytt program av Levande ord. Mitt namn är Tom Josefsson och det är med stor glädje som jag ser fram emot att vara tillsammans med dig några minuter här idag och dela lite av det som Gud har lagt på mitt hjärta. Och som vi tidigare har pratat i den här lilla programserien så har vi varit inom om alltså Filippe brevet. Och vi är än så länge bara i första kapitlet och med den här takten så kommer det ta flera år innan vi har kommit till fjärde kapitlet. Men, nej jag bara skojar. Det är gott att få skoja lite ibland. Men i alla fall, vi är inne i det första kapitlet än så länge och vi har kommit oss så långt som till vi har avslutat den artonde versen. Om att Paulus säger det, just om oavsett vem som predikar evangeliet så glädjer han sig över att evangeliet om Kristus Jesus blir förkunnat. Och Jag tycker det är någonting vi kan ta fäste på. Men när han fortsätter så här i, i nästa vecka. men också i fortsättningen, Ska jag kunna glädja mig. Jag vet ju att allt detta kommer att leda till min räddning, tack vare era böner och den hjälp som Jesus Kristi Ande ger. Jag väntar och hoppar. Att jag aldrig ska stå där med skam utan att jag nu som alltid öppet ska våga låprisa Kristus med min kropp vare sig den lever eller dör. Paulus var som sagt i ett trängd situation när han skriver det här. Han skriver ju att han, han är fängslad. Han har böjer på sig så han kan liksom inte gå fritt och predikar evangeliet, och, och det sker en massa saker, det är lite kaotiskt runt livet där. Men han säger ändå det, att han aldrig eh, ska stå där med skam, utan att jag nu som alltid öppet ska våga låprisa Kristus med min kropp. säger hela han! Inte bara med sin mun, utan med hela sin kropp, hela hans varelse är en låprisning för Jesus. För i vers 21 så säger han ju några ord som är väldigt kända. Ty för mig är livet, livet Kristus och döden en vinning. Såvida inte ett fortsatt liv här på jorden ger mig en vinst genom mitt arbete, för då vet jag inte vad jag ska välja. Jag slits åt båda hållen. Jag längtar efter att bryta upp att vara och vara hos Kristus det vore det ju allra bästa. Men för er skull är det viktigare att jag lever kvar här. Det är jag övertygad om och jag vet att jag kommer att bli kvar och stanna hos er alla för att hjälpa er till framsteg och glädje i tron. Och genom mig och genom att jag kommer till er igen skall ni blir allt stolta över, stoltare över att tillhöra Kristus Jesus. Paulus han sitter här fängslad och funderar hur ska det här gå och, och så vidare. Och så tänker han, ja men eh, faktum är att i den min situation så är det ju ändå härligt att få komma till Jesus. Och, och eh, få vara tillsammans med Jesus i evigheten. Så för, som troende så är vi överbevisade om att vi följer Jesus, så kommer vi också till Jesus. Halleluja! Och, och, så, men Paulus säger, ty, för mig är livet Kristus. Alltså jag lever här för Kristus. Jag lever här för att andra människor ska få lära sig om Jesus. och, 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 och om, i himmelriket och så vidare. Han var ju aktiv i att gå ut och förkunna evangeliet. Så hela tiden så var han aktiv i att andra människor skulle få lära känna Jesus. Men ändå så såg han, ja döden kunde ju vara en vinning för just det, då skulle han få vara hos Jesus. Men samtidigt jag, men det är viktigt att jag är kvar här. Alltså är det en vinning för mitt arbete här så det är det bäst att jag blir kvar här till jag har fullbordat, alltså tills du och jag har fullbordat vårt lopp så behöver vi ju vara kvar här. Halleluja! Det är ingen förtjänst i att liksom dö för tidigt. Utan vi ska fullborda vårt lopp. Amen. Och som man säger också, jag längtar Halleluja. Och det har med att när man har Jesus i sitt hjärta och fylld med tron så längtar man efter, man längtar efter den dagen man ska komma till himlen. Man längtar efter att få vara tillsammans med Jesus. För, den, för vi, vi bygger vårt liv och tror på Jesus Kristus. Då längtar vi också efter att få vara tillsammans med honom. Och Jesus säger till lärjungarna, jag går före er för att bereda en plats hos min fader där också ni ska komma och vara. Halleluja! Vi längtar dit, att få vara tillsammans med Jesus Kristus en dag. Halleluja! Och det ska vi, alla, alla, Paulus skriver alla dem som har dött eller lämnat jordelivet, de, de får komma till Jesus när vi är troende. Halleluja! Så att den, den möjligheten finns. Och alla längtar vi efter den. Och det, är det Paulus skriver om här, att han längtar till att få vara, i, igenom, vara hos Jesus. Men samtidigt ser han att det är en vinning i att vara kvar här. Jag hade en mycket speciell upplevelse eh, då min morfar skulle dö. Eh, och ja, åldern och så vidare, så var det dags för honom att resa hem. Och så var det natt då, så han kämpade lite, om han skulle lämna eller inte, kroppen var färdig och ge upp och så vidare. Eh, så, så vi stannade hos honom och bad tillsammans med honom och bad för honom hela natten. Och på morgonen så plötsligt så kom han tillbaka till sig själv, 100 procent igen. Och så öppnade han sina ögon och citerade just den här, de här verserna. Och så, och så liksom blev han kvar hos oss och liksom var med oss. Och det var som hela kroppen bara fick liv igen. Det var fantastiskt att se hur liksom allting bara blev, började fungera igen. Och Vi trodde nästan att oh, nu blev morfar kvar hos oss i flera år. Men faktum var att en vecka efteråt så sa så, så han faktiskt adjö och så somnade han. Men eh, det fantastiska är ändå att han, han eh, liksom var, och, och just när han citerade de här verserna, det var väldigt starkt att få höra den gången. Och, och, och Någonting som liksom fastnar. Att vi som troende har ett hopp vi har någonting vi längtar efter. Vi, vi ser bortom den där punkten då vår, vår kropp slutar att fungera, då vi dör. Vi ser förbi den punkten. Det finns någonting bakom. Halleluja! Det finns någonting mer än, än det vi ser just här och nu. Alltså den här fysiska tillvaron som du och jag lever i. Och, och, och Istället så finns det en fortsättning tillsammans med Jesus. Det finns en fortsättning. I evighetens evighet, talar Bibeln om. Inte bara en evighet, utan evighetens evighet. Så vi har en fortsättning att gå emot. Amen. Så därför säger Paulus i vers 27. Lev nu bara på ett sätt som är värdig Kristi evangelium Alltså, vi har denna längtan, vi har detta löfte om att få komma till Jesus. Så säger han det, så lev då! Lev då! Så du är värdig Kristi evangelium. Men varför då? Så att jag, vare sig jag säger, besöker er eller är någon annanstans, får höra om er att ni står fasta i en och samma anda. Att ni sida vid sida kämpar på tron, för tron på evangeliet och aldrig någonsin låter er skrämmas av motståndarna. Halleluja! Låt er inte skrämmas av motståndarna. Men den står fasta kämpa för tron på evangeliet. Och, när vi, och istället för att skrämma sig för motståndaren så säger han så här. Det gör klart för dem att det ska gå under och ni räddas. Alltså, när vi står fast, när vi står sida vid sida för tron på evangeliet och inte låta oss bli rädda för evangeliet, så är det ett vittnesbörd. Det gör klart för dem att det skall gå under och ni räddas som en gåva ifrån Gud. Halleluja. Ty ni har fått nåden att, jag inte bara att tro på Kristus, utan också att lida för hans skull. Ni har samma strid att utkämpa som ni såg jag hade och hör att jag fortfarande har. Halleluja. Nu tänkte, man, man tänker gärna här, inte bara tro på Kristus. Ty ni har fått nåden, jag inte bara att tro på Kristus utan också att lida för hans skull. Att tro på Kristus, ja vad, vad, vad kommer då? Utan också lida för hans skull. Det innebär att vi ska, det är liksom inte bara att allting går jättelätt, att det bara är välsignelse att vara en kristen och en troende. Utan det handlar faktiskt om att vi ska få lida lite för det. På vissa håll i världen så får man lida väldigt mycket för att bli en troende. Inte minst i, i, i Mellanöstern så kan det vara ett väldigt högt pris att bli en troende på Jesus Kristus. Men det är inte bara i Mellanöstern, utan i många andra länder så finns det också ett väldigt högt pris att betala för att bli en troende. Så religionsfrihet det finns inte i hela eh, världen, som vi kanske har här i Skandinavien. Kanske vi eh, allt för släpphänta här i Skandinavien och låter bara allting löpa sin väg. Medan vi egentligen skulle ha ett större fokus just på kristendom och på livet i Jesus. Halleluja! Om det alltså finns tröst genom Kristus, uppmuntran från kärleken och gemenskap från Anden. Om det finns ömhet och medkänsla, gör då min glädje fullkomlig genom att visa enighet. Halleluja! Så här Paulus, han börjar med att tala om, titta inte på dem, se inte på dem utan bry dig om att du går din väg och att, och att du ska fullborda det verk som Gud har påbörjat i ditt liv. Så säger han här nu också, om det alltså finns tröst i Kristus, i uppmuntran från kärleken, alltså kärleken där som vi har, Eh, och gemenskap från anden. Och det är underbart, det brukar jag ofta säga, oavsett var du kommer i världen och träffar andra kristna bröder och systrar som du aldrig träffat innan så känns det som du liksom känner dem redan. Det blir en fantastisk gemenskap oavsett var du kommer i världen och träffar andra troende så finns det gemenskap. Därför att den gemenskapen finns i anden. I att vi liksom är födda på nytt och fått del av samma Guds Ande så finns det en gemenskap där och ömhet och medkänsla. Och så står det så här, lev i samma kärlek, eniga i tanke och sinnelag. Fria från självhävdelse och fåfänga. Var ödmjuka och sätt andra högre än er själva. Tänk inte bara på ert eget bästa utan också på andras. Halleluja! Låt det sinne lagråda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt, men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt, då han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa, gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden, döden på ett kors. Därför har Gud upphöjt honom över allt annat och gett honom det namn som står över alla andra namn för att alla knän ska böjas för Jesu namn i himmelen, på jorden och under jorden och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herre, Gud, Fadern till ära. Halleluja! Vad Paulus talar om här, det är att vi ska ta på oss samma liksom, tjänande attityd som Jesus hade. Att bara gå ut till människor, göra gott. Vad var det vi sa innan att göra gott? Jo, att kasta ut demoner, be för de sjuka som blir helbredade och förkunna att himmelriket är nära. Det det Jesus gjorde, som det står i Apostlagärningarna. Och det är också det du och jag ska göra. Vi ska gå ut och göra det som är gott. Vi ska gå ut och förkunna att himmelriket är nära. För det är snart här. Halleluja! Det blir närmare för varje dag. Och, och att vi tar till oss en ödmjuk hållning och, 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 och liksom sätter andra högre än sig själv. Och det tycker man oftast i många sammanhang att det här fungerar väldigt bra. Och i andra sammanhang kanske lite mindre. Men ändå så får vi vandra med Gud. Vi har gemenskap genom anden. Och Gud arbetar på det verk som han har påbörjat i våra liv. Och han bara sätter oss och gör oss färdiga till att gå ut i den tjänst som han har för oss. Eller att göra det som han önskar att vi kan göra för evangeliets skull. Att vi likt Jesus, går ut och förkunnar evangeliet. Att vi, likt Jesus, går fram och, är till och tjänar människor. Jesus sa till sina lärjungar, han tvättade fötterna på dem, och Petrus sa, men jag är inte värdig att du tvättar mina fötter. Och så säger Jesus, om inte jag får tvätta dina fötter så, är inte du, så tillhör du inte mig. Jesus, han var mästaren, men han, han kunde gå ned och betjäna sina lärjungar. Halleluja! Detta är ett väldigt omänskligt sätt att tänka på. Eh, mänskligt sett så ska man liksom vara störst, bäst och vackrast. Här är jag och mig och mitt. Medan Guds ord egentligen väldigt mycket pekar på att upp, lyfta upp andra människor, att eh, liksom se bort lite från mina behov och som Jesus säger, gör mot andra så som du önskar att de ska göra emot dig. Halleluja! Och med det så avslutar vi dagens program och vi bara önskar dig Guds rika välsignelse. Och tack för att du har följt med här idag. Ha det gott!